Som jag ser det, så vann myndigheterna. De vann allt. De lyckades en gång till. Men vad vann de då? Jo, de vann att sätta rädsla i människor. I mitt liv. De vann att ta allt ifrån mig som var värt någonting. De vann praxis. Du vet, rädslan att om jag går emot det som egentligen jag inte borde gå emot, trots att mitt hjärta säger att jag behöver ha det här, då kommer hela världen rämna. Den rädslan. Så som jag ser det, så vann myndigheterna. De vann allt, precis det de ville ha. Men nu kommer vi till det bästa. Nu kommer vi till absolut det bästa. Jag skiter i vilket. Det bekommer faktiskt inte mig. Det gjorde det under lång tid. Men jag har släppt det. Och gått vidare. Och ni kan ta er en vinst. För den som kommer att sluta starkast i det här, det är jag. Och även fast jag kanske inte fick den där kärleken jag ville ha, allra högsta grad vann i den. Eftersom den är för rädd för att våga prata med mig. Men det gör ingenting. Det är helt okej med mig. För jag vann mig själv. Och de människor runt omkring mig som inte vågade stå upp för mig när jag behövde dem som mest. Eller nu, efteråt. När jag bygger mig själv till den person jag vill vara. Det är helt okej med mig. Det är helt okej att myndigheterna vann. För jag vann mig själv. Och det är huvudsaken. Och ni alla som sitter där ute och lyssnar på det här. Som faktiskt känner mig. Som faktiskt myndigheterna vann över. Jag hoppas från djupet av mitt hjärta. Att ni hittar er själva. Så ni kan vinna eran styrka. Jag hoppas från djupet av mitt hjärta att ni kan vinna den kärlek ni själva vill ha. Så att ni kan få någon slags lugn i hjärtat, frihet och gå vidare. Men det är helt okej med mig att myndigheterna vann. Det är helt okej med mig att de gjorde det. Jag kommer inte bråka och tjafsa mer om det. Någonsin. Det enda jag kommer att göra det är att berätta min version på historien. Och sen får människor välja vad tro på vad de vill. Det är helt okej med mig. Helt okej.